Okej hörni, då är det dags för Lockgruvan. Intressant. Det här är ju en riktigt gammal gruva, alltså från medeltid sägs det, finns dokumenterat att den här var aktiv. Och stängdes 1909. Wow. Så det är en gammal gruva. Ja, helt klart. Och här är det ju dödsfall, självklart. Det är ju typ i alla gruvor i och för sig. Ja, men här var det som sagt, här var det lite annat. Alltså folk har ju ramlat och det är helt galet. Stenras. Ja. Och förutom det så är det ju också det klassiska med gruvor, det här med gruvmajan. Väsen som kanske rör sig här också. Så det är också lite häftigt ändå. Det är ju en lite annorlunda miljö. Vi har ju varit i gruvor innan. Jag tänker på Sala silvergruva till exempel. Men den här är ju inte så himla djup om man jämför med Sala. Nej. Så är den här, vad är den, 40-50 meter kanske? Man tar ju sig inte ända ner till botten. Men det är vatten där nere också. Ja. Men det blir intressant. Jag menar, kan man röra sig i den där miljön? Kan vi få känna av dem? Kommer vi få höra hur det lät med släggor? Kan vi höra röster? Fokusera på allt. Och kommunikation. Ja. Ja, det blir häftigt. Ja. Nytt för dig Johan? Ja, jag har inte varit nere i den gruvan innan. Nej. Så det här blir nice. Nu är vi snart framme här också. Jajamän. Då har LaxTon tagit sig till Lockgruvan som ligger utanför Nora. En gruva som kommer tillbaka ända till medeltiden då man startade gruvdriften här. Den stängdes 1909. Den här gruvan har många upplevt ett stort obehag, att man känner som att någon följer efter en. En gruva full med dödsfall, dokumenterade sådan också. Och inte så konstigt med tanke på den mängd sten som finns här som skulle kunna orsaka ett ras. Så vi får se vad som händer ikväll. Följ med oss på den paranormala resa genom Sverige. Brytningen här den började faktiskt så tidigt som 1100-talet. Då var det naturligtvis bönderna som började bryta här i ett dagbrott. De eldade på marken och mot bergväggen, och med eldsättning eller tillmakning kan man då få loss fliser som är bitar mellan 10 och 20 centimeter. Och så bröt man på sommaren, la upp det man fick ut här uppe på gruvtorget. Sen fick det ligga i högar som man lottade ut mellan de här familjerna då, eller bergsmännen som de kom att kalla senare. Så småningom kom då krutet, svartpulver, krut, nitroglycerin och sen dynamit. Man var tveksam till de här sprängmedlen från början för de var ju farliga, så det hände ju olyckor. Så 1790 började man alltså gå, eller efter 1790 gå på djupet här i den här gruvan. Till och med 1909, då stängde man den här gruvan. Sen har vi ju också gruvfrun här. Jag känner ju lite grann hennes närvarande just nu. Och det är viktigt att vi håller oss väl med Gruvmaja. Och Gruvmaja kan visa sig som en fantastiskt vacker kvinna i vita kläder och böljande hår. Eller som en hagga klädd i svart. Och då ska man passa sig. Att vi inte får skrika, vi får inte svära, vi får inte vissla. Och vi får inte dräpa några djur här nere, så inte ens den minsta lilla spindel. 1881 så gick alltså en av gruvarbetarna med namnet Per-Olof Persson på den här rutschbanan. Och han gick där efter arbetets slut förmodligen trött och hörde inte vagnen som kom. Och den tunga vagnen körde alltså över honom och han dog där på backen. Och 1906, alltså blir det drygt 20 år senare, då omkommer även hans son här i gruvan av en nedfallande sten som han fick i huvudet.
De här två själarna kan man ju tänka sig har ju lidit, eller de här människorna led ju mycket, och hans hustru och syskon. Då är det dags för EMF-svepet här i lockgruvan, och vi har redan börjat förbereda lite grann, så det ligger lite kablage hela vägen ner faktiskt för vårt övervaksystem. Och så kommer vi köra en live härifrån för alla guld- och platinamedlemmar på vår YouTube-kanal. Så det är därför vi har försökt ta så bra täckning som möjligt här med hjälp av router och andra typer av förstärkare av de här signalerna. Men jag tänker vi kör ändå ett EMF-svep. Det är ingenting som du ser som kablaget stör just nu. Det ligger på 0,0 milligauss, och vi kör med K2-mätaren och vi kör med millimetern och har lite koll på temperaturen också. Just nu 10,4 grader. Så jag tänker vi tar oss neråt och sveper av de här gångarna. Redan nu när vi börjar gå ner så 9,3, typ 2 steg, 1 grad. 8,4 nu. Är det verkligen så snabbt? 2 grader på så här lite. Ja, märkligt, nu är det 8,4 på samma plats som vi var innan. Det är 2 graders skillnad så här snabbt. Nu går det upp igen, så är det 9,4, 9,5. Den går upp hela tiden, ser du? Det är ändå intressant. Alltså det är bara 2 steg, nu är det 10 grader igen. Det kan ju vara så att det är någon form att det kommer luftströmmar som är mycket men kyligare än just precis här. I och med att när jag vrider om så går det upp till 10,4 igen. Men vi får lite koll på temperaturen, men som sagt inga EMF-utslagen. Här. Snabbt på K2-mätaren här, Niklas. Precis här. Är det någonting som är med oss här? Jag vet inte om du såg det, men den blinkade till väldigt snabbt på K2-mätaren. En gång bara. Ingenting på millimeter, men på K2-mätaren flashade det till. Här blir det väldigt mycket kallare. Nu är det 8,5 grader. Man känner också att det är... Man ser nästan rök också. 8,1. 7,6. 6,7 grader nu. Det är väldigt många trappor här som vi ska, som sagt ni ser ju, vi ska ta oss ner hela vägen, och det är lite som en dis här inne. Det är nästan som en dimma som vi kommer gå igenom. Riktigt, riktigt spännande. — 6,2 grader. 5,8, så snart halva. Om man jämför med hur det var där uppe då. Här igen. Så det är som mitt i trappen på vissa platser. Kolla lamporna. Det kommer som att flasha till bara så här, och så är det borta. Ingenting på kablaget, men det är som ungefär som att någon går i trappen i samma höjd här. Nu är det 4,6 grader. Slog den igen? Vad sa du? Den slog igen. Ja, den slår den igen, K2-mätaren. Det är som i den höjden vi går. Och här igen. Ja, och som ni ser, på varje nivå så är det som en liten avsats här. Det är här vi kommer försöka göra själva utredningarna med hjälp av utrustning placerat här då. Just nu är det 4,5 och vi går igenom som vågor med EMF-utslag.
Och det är en hel del trappor upp och vi har inte tagit oss ända ner ännu. Vi har ytterligare en nivå till att gå ner till. Men det är ju verkligen häftigt att gå i de här miljöerna. Så är det ju. För det är... Förstå vilket jobb. Förstå vilket... Kan man kalla det hantverk? Men det är ju typ det. Att få ta sig ner här. Bryta. Vilket enormt slitsamt arbete. Det är som någon skrek här. Men det måste ha vattnet eller? Någon som är här med oss? Blinkar igen, så det? Får man nästan lite svindel, det är väldigt högt här. Och nu är det ändå lite dagsljus som fortfarande skiner in genom den här, som ni ser där uppe, det är hålet som tar in allt ljus här. Det är verkligen speciellt här alltså. 4,6 grader nu. Vi tar oss till sista nivån. Där igen. Här igen. Jag kollar väggen om det är kabel i väggen. Ner. Nej. Det känns som när man går här så som att någon... Men tänk hur det var där, man gick ju här på det här berget verkligen. Ner här, stegar. Typ så här träskorsaktigt. Som att det står folk och jobbar. Det är en jäkla märklig känsla, men man känner verkligen historien här. Och nu är vi faktiskt så långt vi kan vara på den här avsatsen. Men det finns ju några meter till. Och ser man här också så vittnar lite om en gammal stege som fortfarande ligger kvar här. Har vi någon här, gammal arbetare som är kvar? Som har gått på den här stegen. Kan du komma fram till de här lamporna som lyser? Eller går du med oss här? Ja, där blinkar det till. Så du går med oss här. Kan du komma tillbaka? Vi tar oss in i en liten typ blindort. Den är inte stor, men vi kan gå in i den här för att se om det är någonting som är med oss här. Jäklar. Alltså förstå att jobba här nere i det här mörkret och ja, men typ, de hade väl så här tillmakning, de eldade och så sprack berget och Det är då de har hackat hela den här. precis, kan ju vara så. 4,3 grader. Någon som är här. Där blinkar det till också. Kolla kabeln till vänster om mig. Ingenting. Men det är ändå 0,2 på melbiten också. 0,2 som kom och gick där. Här är det så jävla kallt nu så vi har rimfrost över kabeln. 4,5. Det är ingen paranormal dimma. Är det någon som är fast här nere? Jag kommer inte tillbaka, men det var precis innan där. Ja, då är vi färdiga med EMF-svepet här i lockgruvan och helt klart intressanta utslag, framförallt i den höjden där vi går. Och också om jag frågade om det var någon som var kvar här längst ner, och det fick vi faktiskt utslag på mätarna. Och melmiten, snabbt 0,2 längst in i den här lilla blindorten här. Och det är ju det är väldigt speciellt att gå här. För det är nästan som man känner historiens vindslag och att det är en arbetare kvar här. Och frågan är hur många som faktiskt har fått sätta livet till för att den här gruvan ska se ut som den gör idag. Nu är det dags att fixa med övervakningskamerorna, sen kör vi igång.
bredvid varandra. Wow. Det ser ju för fan ut som en människa som halvt manifesterade. Såg ni det där? Det där såg ut som en människa. Fick du med dig Johan också? Jajamän. Det här ser ut som om någon rör sig i något jädra... Det såg fan ut som en människa. Väldigt drag där nere alltså. Alltså kolla. Kolla det där. Kolla här nu när den sätter ihop det igen. Men du visar det där nere. Och då lägger den av. Ja. Det såg ut som fan den upp och sätta upp en människa. Jag har aldrig sett något liknande. Jag tänkte... Det märkliga är, varför är det inte på några andra kameror? Ja. Jag tänker den borde ju se dimman här nere. Ja, vi känner när vi kommer ner dit. Då är det dags att utreda lockgruvan och vi har ju kört en timme live innan här med våra medlemmar Guld och Platina på kanalen. Så jättehäftigt och en väldigt intressant inledning på den här utredningen. Så vill ni se den, gå in och bli medlem på kanalen. Ja. Och vi har nu sett på övervaket. Ni kommer få se här. Det är någonting som försöker manifestera framför en kamera. Det ser helt galet ut. Vi ska ta oss dit ner, men inte riktigt än. Vi ska gå igenom några platåer hela vägen ner. Och vi har instrument placerat ut på typ varje nivå ner här. Och vi har med oss lite grejer också. Så vi kör lite spiritbox, vi har Ovliusen. Vad har vi mer? Proximity-mätaren. Melmeter, sa vi det. Men nu, längst ner har vi Kinecten. Och det är där vi kommer fokusera i den här blindorten. Där hade vi lite resultat med triangeln. Och vi ska se om vi kan få upp en uppmappning där med Kinecten. Vi har lite saker på vägen ner, så vi får se vad som går igång. Vi kör igång tycker jag. Ja. Jag kör igång Ovliusen direkt när vi går. Ja. 9,4 grader. Jag ska kolla om jag har någon EMF på hela vägen ner. Block him, sa du. Blockera honom. Någonting som är här har vi också en rörelsedäckare som finns på kanten. Du kan visa Niklas, har den är igång. Vatten droppar rakt i nacken. Det sa Satan raised portal. Va? Satan reste en portal. Japp. Hunting. Wow. Järnljudet igen. Och när jag säger igen, det är på grund av att vi hade det här järnljudet en gång till. Tidigare. Det är som att någon slår det i berget, en järnpinne eller någonting. Först har ni block him. Satan raised portal. Vem har vi där nere? He, sa du det? Han. Det är ganska så här tredje persons, vet så här, han. Vem är det som står här nere framför kameran där nere? Kan du komma upp till oss här? Det är lite speciellt att utreda här också. Vi har de här platåerna bara. Vi kan inte röra oss så mycket mer fritt. Men det här gör ju också det väldigt mer intressant också. Jag hade inte lagt den där. Ja, vänta, jag ska ta den. Jag ska bara sitta och knäppa jackan. Det är som sagt, vi har 2 Ovlius. Men de här går inte att få tag i mer. Och Tony lägger det på en kant bredvid ett stug. Jag hade koll. Ja. Jag hade koll. Liv, sa du det? Nej, vi kommer komma ner till dig. Men jag vill gärna först att du kommer upp hit. Det är intressant. Undrar vad det är som gör att vi hör det där metalljudet som vi tar. Ja, det är något som ändå smäller till som till. Ja. Det är inga EMF. Så jag lägger den i fickan tills vidare. Power. Ska vi få någon spiritbox här då? Ja, det var det jag skulle försöka ta. Det är så häftigt ändå att få utreda en sån här platsen då. Speciell plats med, ja men, en sån här miljö. Ja. Det är otroligt egentligen. Vi testar spiritbox. Ja. Den som rör sig där nere, kan du komma upp hit?
Kom. Eller kommer det som en kvinna. Det är en kvinna igen. Vill du att vi ska komma ner? Eller vill du komma upp till oss? Ja. Ja. Kryper. Bra. Kryper. Jag är på väg ner för de här eller gruvgångarna här. Ska du röra oss neråt? Ja, jag bara går ner en bit. Fångad, säger jag nu. Trapped. Ligger du under några rasmassor här? Man ser det här, men det rasslar på ännu mer här. Väster och norrut. Det är som att jag frågade, är du fast någonstans här? Ja. Väster, nordväst. Fångad i nordväst. Nu ser vi om det är någonting som kan komma. Jag tänkte jag ska stå i trappen och se om jag känner någonting. Om det är något som passerar på vägen upp. Ja. Men det var ändå lite ledtråd så här. Fångad i nordväst. Okej. Ja, då det kan betyda. Vi tar fram. .7, 0,6, 0,3, I vad då? 0,0. EMF. EMF. Bra. Det var intressant idag. Men det var ungefär det också. Jag fick ju när jag gick ner några trappsteg på konsumätaren när vi gjorde EMF-svepet. Det droppar i min nacke. Ja, då blir det så. Har vi någon med oss här? Som vill kommunicera med oss? Jag känner lite yrsel när jag står här. Kanske vi har varit här ett tag, men känner du av någon yrsel? Ja, lite. Såhär snurrig. Det är någonting som kan passera framför oss här. Det är någonting som kan passera framför oss här. Har vi någon kvinna med oss här? Ja. Grön. Okej. Det var väldigt tydligt. Ja. En kvinna här, upstairs, sa hon nu. Upstairs. Ja. Ja, bra. Kom upp hela vägen. Du är nu här med oss. Husband för igen, make. Har en man omkommit här i den här gruvan? Noah. No. Letar du efter din man? Dead. Dead. Ja, död. Okej. Den är kvinnan som rör sig här. Tillhör du berget? Har du följt med någon av oss? One. Har du följt med någon av oss än? Har du följt med mig? Har du följt med Tony? Har du följt med Johan? Har du följt med någon annan hit? Det är svårt, det kommer och går lite grann. Ska ta oss till en nivå till där. Det är ett ord som har kommit upp flera gånger här. Trots att jag håller på att starta om den och så här. Congruism. Det var något som lät det bredvid mig. Hörde du det? Nej, vad är det? Jag vet inte igen. Men du hade ett ord som vi kom igenom hela tiden. Vad heter det? Congruism. Och vi kollade upp det. Det har vi dykt upp tidigare. Det kom under liven. Vi kollade upp det.
Någonting med... Ja, det var din skugga. Jag bara såg någonting på taket. Jaha. Ja. Om man har för Gud, kyrka... Vi måste kolla upp lite bättre med. Det har något med religion Något med religion att göra. Det är rätt intressant. 0,1 nu här. Och det var EMF där också. Ja, som dyker upp och så går det ner. Och vi hade 0,0 men den var 0,4 när den lyste grönt. Mm. Vad gick den upp då? Ja, den låg på 0,4 när den var grönt. Och den energin som rör sig här nu. Kan du gå nära den här blinkande lampan igen? Det här ljuset som pulserar. Om du förstår vad jag säger. Vi pratade om djävulen tidigare. Nu kommer det ordet igen. Conjuris. Det gör det igen. Det är, jag vet inte, jag tror jag har sett det ordet säkert nu 8-10 gånger. Ja, 8-9 gånger. Så det har ju betydelse, det är väldigt betydande. Och den här reagerar också när du nämnde det ordet. Men som sagt, vi är inte elaka, vi vill ingenting ont. Vi vill bara försöka förstå dig. Och veta vad du vill säga. Ska vi gå ner då? Vi tar nästa nivå. Ta med på den andra. Så följ med oss längre ner här. Säl. Ledsen. Okej. Det är jävligt yr alltså. Är yr? Nej. Det är värre än jag. Jag hade 0103 där. Jaha. Nu är det 00 igen. Hur känner du Johan? Det går bra. Nu såg det ut som någonting kröp in i den där ingången där nere. Där nere? Ja, vi knäckte. Vi får koll åt det hållet. Någonting mörkt gick in där. Vänta. Var det någon som sa någonting? Nu är vi på väg ner till den här dimman som vi såg innan på skärmen. Flow. Flow souls. Flow souls. Ja, det var ganska häftigt. Det är det vi har känt. Flytande själar, alltså flygande flytande själar. Bara sätta igång PNB med link. Ja. Tony drar igång en PNB längre bort och sätter den. Ja, riktar den ner efter backen på den. Neråt. Som vi brukar ha den liggande. Ja, så är det. Och så rakt in. Ska vi se. Någon som är här med oss? Som är här ute framför oss, längst ut på kanten här. Om du ställer dig framför den här som står här, så kommer han spela för oss. Jag spelar för dig. Kan du göra ett högt ljud där inne så vi vet vart du är? Sida. Sida. Vart på sidan är du? Behind. Bakom. God behind. Gud bakom. Mycket med religion här är plötsligt. Väldigt, väldigt mycket. Eller hur? Ja, men det är så jävligt tidigare. Ja, i och för sig. Och trodde vi är... Tror de tror att vi är någon slags... Lägger den här. Vi kan ju också se vad som är. Mm. Något du vill säga oss här? Eller kan du göra ett högt ljud här inne? De har så mycket grejer i fickorna. För att man ska få med sig allting. Jag drar igång spiritbox och kollar. Det här bruset jag slänger ut här nu. Kan du komma så nära som det bara går för att säga någonting till oss? Tycker du om det här bruset? Om du kommer nära det kan du säga ditt namn. Du kan säga precis vad du vill.
I'm not myself. Jag är inte mig själv. Nej. Vem är du då? Kan du komma gående förbi här och ställa dig där borta i hörnet? Där small det. Nu är ljudet igen. Vill du att någon av oss ska vara själva här nere med dig? Det är ordet igen. Kongurism. Kolla. Igen. Far kongurism. Det är säkert det 15 gånger det ordet. Det är intressant. Och grönt. Och grönt. På det ordet. Live kongurism. Johan, du kommer. Vet du om man säger det ordet. Kongurism. Far live kongurism. Alltså. Aldrig sett det ordet innan. Nej. Okej, varje gång det ordet kommer så aktiveras den här. Ja, så någonting med ordet är det. Sen vad det är vet jag inte riktigt. Men... Ja, det är intressant också. Men vi får det ordet du nämner. Nu kommer ordet igen och då får vi grönt där. Och det är lite större än att man inte förstår ordet. Förstår du? nej. Kan du säga något annat ord som är i närheten av det där? Har det någonting med Gud att göra? Har det någonting med Jesus att göra? Har det någonting med djävulen att göra? Är det ett ord du slänger ut för att du känner att det här är ett ord som måste sägas när vi är här? Priest. Präst. Ja. Och ett namn Ida fick vi nog. Ida. Vi vill ju ingenting illa, så vi vill bara prata med dig. Om du ger oss chansen så kommer du kunna säga precis vad du vill till oss här. Använd det här bruset. Ja, eller någonting. Den kvinnan som är här nu. Kan visa dig på någon av de andra kamerorna. Du ställer dig bakom Johan här. Så kommer vi se det i den kameran där. Under liven också som vi körde tidigare. Då blev ju Johan dragen i byxbenet. Så väldigt tydligt och ställde vi frågan. Var det du som drog Johan i byxbenet? Och då aktiveras den med grönt som betyder ja. Är du kvar du som drog Johan i byxorna? Han som står här borta. Har du omkommit här på den här platsen? This block. Vad sa du? This block. Betyder det sten eller? Ja, denna sten. Kan du visa oss var? Var har du förolyckats? Var har du gått bort? Det var en olycka. Ramlade du här? Och så lite som vissling igen. Nerifrån. Jag vet inte. Vem har vi här? Gruvmaja här. Gruvfrun. Eller någonting annat.
Är det någon gammal arbetare som är här? Arbetare. Det är nästan på gruvfrun. Jaha, på innan där. Ja. Det är ju gruvfrun som rör sig här. Ja, det vi såg framför kameran här. Innan på... Vad var det? Jag vet inte. Tror du det? Ja, det var så. Om du kan få den där lysa, kan du gå ett steg till och flytta, om det är gruvfrun. Om det är gruvfrun, vi kan inte prata. Om det är gruvfrun som är här, kan du gå framför den andra grejen som ligger där. Om du gör det så kommer den spela en melodi, och den har en jättefin melodi. Congorism igen. Vad vill du säga med det här ordet? Är det någon som har dött här, som är fast här? Är det någon gammal arbetare som går här? Som har slitit upp med malmen här? Eller är det gruvfrun? Jag kan inte säga det. Är det gruvfrun? Varför kan jag inte uttala det? Det är märkligt. Det är helt så här... Kan du säga fru? Fru, ja. Man säger gruvfrun. Gruvfru. Det blir frun. Det är svårt att uttala. Gruvfrun. Men är det du som är här nu? Jag ska rikta om en grej. Jag riktar om PNB:n. Det är mycket kallare nere. Ja. Väldigt mycket kallare än det var nyss. Kolla någonting om ni ser något. Ska vi se. Om du är där nu, det är jag som har råkat röra vid den proximity-mätaren. Så nu vet du att du kan lysa rött om du svarar nej på frågor. Jag skulle gärna vilja att du går framför den här speldosan. Du hörde melodin där. Du visar jämte Niklas där. Nu börjar det låta. Väldigt mycket här nu. Är det du som rör dig här nu? Vad hände där? Så det? Nej. Men det blinkar till hela den här. Så det Johan? Nej. Men det mesta som kommer igenom är ju på oblusen. Ja. Vad har vi för temperatur nu? 4,9. Ska bara gå lite hit och så. Vem är det vi har med oss här? Jag kommer ställa några frågor. När du känner dig redo så svarar du. Om du rör dig här framför nu. Ska du ställa den längre fram också? Eller? Nej, vi låter den kan vara jämt och så. Om det är en gammal arbetare som rör sig här. Är det en man? Eller är det någonting som tillhör berget som rör sig här? Kom. Borta. Borta. Vi vill ju inte prata när det gäller det bruset. Vi har en annan maskin här, ni kan säga precis vad ni vill. Men sen får ni också röra vid allting som ligger här. Hur mycket ni vill.
Får röra oss också? Ja, ni får röra oss också. Jag vet. Jag ska försöka se om jag kan dokumentera den där. Bring down. Bring down. Ner. Bring ner. Alltså, Ta med ner. vill att vi ska gå ner. En nivå till. Om du ställer dig här i trappen så kommer vi komma ner till dig. Kallt, säger jag. Ja, vi känner det. Ska vi ta oss ner en nivå till, Niklas? PMV så kvar, den är aktiverad. Den får här. Vi har rörelsedektorer där uppe. Under liven nu var här så gick den igång hela tiden. Periscopen är där uppe. Vi har lite mer instrument vi kommer att sätta igång här nere. Men nu går vi ner då. Jag fick fan en obehagskänsla när jag gick ner nu. Fick du det? Ja. Var det samma som det var innan? När du bara berörde benen typ? Jag kände bara att här vill inte jag gå ner nu. Aha. Walk, säger det bara. Follow. Gå, säger det bara. Vill du att Johan ska komma in där? Kallar. Någon värmekällare. Du har värmekällare där. Det kan ju vara något att reflektera. Jag har en ficklampa så jag går in och kollar. Aggression, säger det nu. Om du inte blir arg på mig. Snart aggression. Vad fan är det? Det ska vara inne typ. Du står väl nu typ? Jag tror jag vet vad det är. Vad? Fladdermus. Är den där? Ja. Kommer in med 4. Har du den? Ja. Ja. Nej. Den där i hålet. Den hänger där. Stå där du. Kan det som rörde Johan röra Niklas där inne? Men det är inte den. Nej, det är ju konstigt. Det var inte den. Nej. Jag hittar ingen annan värmekälla. Jag måste backa. Det finns inte kvar. Nej, det ser det. Det är ju inte där egentligen. Alltså, Det här är värmekällan vi har. ja. Det är skumt. Att Jag den trodde det visar var som en fladder- lykta typ inne, som ett ljus. Ja, jag trodde det var fladdermusen men det är inte det. Det var inte något. Troll. Ja, jag tar på huvan bara ifall det kommer fladder. Det kan inte jag heller, jag hjälm på mig. Okej, den energin som är här nu så är ett obehag till Johan. Du har rört vid han. Vem har vi där inne? Kan jag få ditt namn en gång? Ställ dig jämte Niklas där. Kan du ge ut bakom mig då? Du lägger proximity in här framför Tony. Han har en lampa. Det är bara där då.
Nu är jag här. Hör du det här bruset? Om du kommer nära mig kan du säga precis vad du vill. Conjuries. Igen. Ja. Använd det här bruset och säga vad du vill. Vill du att vi ska gå ut härifrån? Yes. Yes. Guess. Gissa. Gissa. Ja, det är så, någon blir dum på handen. Trodde först det var fladdermusen. Var det du som rörde vid mig precis? Kan du flytta på en sten här inne? Ingenting på sprutor. Nej. Vill du att jag stänga av det här bruset? Ja, Tony ska komma in här. Det ser ni direkt när vi ställer frågan. Ska Tony gå in hit så går den på gröt. Så jag vet inte om gruvfrun är ju lite kartokig så det räcker inte fastna för dig. Kom igen här för sidan. Jag kör med obviously. Nu ska du ha ficklampa. Tony kör obviously här. Det är så trångt så det är ingen idé vi står två i bild. Jag bestämmer bakom Johan. Okej, är det gruvfrun som är här inne med mig? Om du är här, ställ dig framför mig i så fall. Ska jag ta en PMB här ute Tony och rikta bakom oss? Ja, kan du göra. Eller har vi någon gammal gruvarbetare som är fast här nere? Kan du ställa dig framför mig? Eller några barn? Kalibrerar vi PMB:n bakom Johan där. Perfekt. Du inte vara rädd för oss som kan prata med oss. Kom gående mot oss. Är du här inne med mig? Ingenting på avgörelsen heller. Ingenting på avgörelsen heller. Kan du springa förbi här snabbt så kommer alla mätare gå igång. Allt som ligger på backen här. Det blåa skenet som är framför mig. Får röra mig om du vill. Ta bort periskopen så får du ha bara det instrumentet. Hål. Ja, jag står i ett hål här. In i det här berget. Många har omkommit här. Ska vi komma i kontakt med dig, du som är här inne? Joined, okej? Du som är här som har kommit in, ställ dig framför mig. Vad var det du stod när du kände, du var här ute då? Ja, man måste ju stå på knä. Ja just det, det var på knäna då. Jag ska se vad jag kan gå i tror jag.
Det var det jag. Kan du göra det där på Johan igen? Inget. Nej. Energier som vi kommer i kontakt med verkar vara religiösa eftersom många ord kring Gud kommer igenom. Men även ord som framkalla, Satan, raise portals och allt kom igenom via Ovliusen. Väldigt starka ord som de ville förmedla. Vi fick även fast i rasmassor i nordväst. Stämmer verkligen detta? Och är det någon som letar efter sin man nere i de mörka gångarna? Ordet kongurism kommer igenom över 30 gånger om och om igen. Och även Flux 2-mätaren reagerar på ordet. Vad är då kongurism? Och varför kommer det igenom just här? Detta är ett ord som vi aldrig tidigare stött på. Francisco Suárez och Robert Bellarmine hade en filosofisk teori på 1500-talet som heter kongurism. När vi kollar upp ordet så är det inte alldeles lätt att förklara, men det har med religion att göra. Tittar vi lite djupare så hittar vi försoning av själens rörelse av Gud med själens inneboende frihet. Men ordet har också koppling till att undersöka förhållandet mellan det övernaturliga och det naturliga. Undersökningar som fortsätter än idag. Undersökning av det paranormala och normala är ju något som vi gör dagligen. Och var det just detta som de såg att vi höll på med nere i gruvan? Ett av de starkaste intrycken är när fukten från gruvan får något att manifestera sig framför kameran. Samtidigt som orden flow souls kommer igenom när vi är på väg till den platsen då detta ägde rum. Självklart kan detta vara ett helt naturligt fenomen och att det ser ut som att någonting vill visa sig. Men omständigheterna och ord säger annat. Lockgruvan kanske är den plats där energier fortfarande är som starkast och där gamla gruvarbetare kan få sina röster hörda ytterligare en gång.